Kemisk bindning i kvantfysik. Jag tänkte börja prata om kemisk allotropi för att det var Heisenbergs nobelpris 1932 för skapelsen av kvantmekanik vars tillämpning bland annat har lett till upptäckten av allotropa former av väte. Och det står om de där på Wikipedia-sidan för spin och det handlar om att protonen är magnetisk, att den har ett spin. Då finns det två olika former av vätgas. Som Heisenberg och Hunt förespådde 1927 och De två formerna upptäcktes sen av Bonhoeffer och Hartek och andra och det ledde alltså till Heisenbergs nobelpris. De här två formerna av vätgas med spinn lika eller spinn olika för protonerna, alltså atomkärnorna i, var i vardera vätatom, är olika. Nu för tiden kan man testa det genom att den här är NMR-tyst. I, I en apparat liknande en MR-kamera så får man en annan signal från den här än den här. Men den utrustningen hade man inte tillgång till då utan det man märker och det som är viktigt även för tillämpningen av vätgas övergången från orto till para, en exoterm reaktion som förångar en del av vätet. Så en så här till synes detaljerad och mikroskopisk sak, som vilket håll den här lilla magnetiska kompassnålen i protonen, som är spinnet, pekar, har en viktig och makroskopisk effekt i vätgas som påverkar lagringsmöjligheterna i flytande form. Jag kommer inte att prata mycket om tillämpningar här, men är du intresserad av vätgas som bränsle, kolla på vätgas.se ni ser av väte och stål, så slår upp till exempel hybrid. Jag ska vi fråga, vad är kemisk bindning? Den här stången som man ritar här mellan de här två väteatomerna i vätgas H2. För kemiska formler, de flesta är bekanta med att H2O är vatten. Det är också därifrån namnet väte kommer, på engelska hydrogen. Det som formar vatten. Så med en syremolekyl här så formar det väte vatten. Men som sagt, vad är den här stången här? Vad är kemisk bindning? Så det är en mer allmän fråga här. Så jag försökte utgå från det här historiska perspektivet som till Heisenbergs nobelpris. Och på sommarkursen kvantfysik i verkligheten använder vi Stanford Stanfordencyklopedin för filosofi. För upp filosofiska aspekter av kvantteori på den här sajten. För intresserade finns det också en början till en filosofi av kemi. Och det är en intressant översiktsartikel där, där författaren bland annat säger Den första utmaningen i filosofin hos kemi är från att kvantmekanikens ontologi, kemiska bindningens ontologi, inte är kompatibla, påstår den författaren. Ontologi är ju läran om varande, i vilken bemärkelse någonting finns eller existerar. Och I kvantfysik är det hur huruvida amplituderna, vågfunktionen, finns på riktigt, det verkliga. Så här är, åtminstone för mig, frågan i vilken bemärkelse jag ska tänka med stången som verklig. Och Som fysiker vill man ta ner det på ganska grundläggande experimentell nivå. Jag personligen har inget problem med att säga att atomer finns. Det här är ett exempel på en mikroskopbild som man idag tar rutinmässigt. Det är en han minns bild från oss i Så Den här bilden visar kiselatomer. Och man ser att det fattas en här. Det här är en väldigt liten skala så man kan se enskilda atomer. Nu är det direkt någon fysiker som börjar irritera sig på mig. För det här är en slags representation. Det här är inte det enda sättet man kan representera atomer ens i det här specifika materialet. Men för mig personligen är de här bilderna ändå någonting ganska handfast. Vill du se fler sådana här fina bilder? Titta gärna i Samuels avhandling från förra året. Så för att börja komma in på frågan om hur atomer sitter ihop så måste vi backa lite tillbaka till frågan hur ser själva atomen ut? Hur är den uppbyggd? Slår man upp atom på Wikipedia från den här fina bilden. Där atomkärnan är ritad som en liten prick långt inne i Ungefär 0,1 nanometer stora atomen och i det här exemplet är det helium som vi ser på kärnan här med två protoner och två neutroner. Det här är en teckning. Det finns inte någon motsvarande bild av atomkärnan på samma sätt som det finns en sån här bild av atomer. För att den är så otroligt mycket mindre. Den är i storleksordningen 1 meter medan det här är ungefär 100 000 femtometer. Jag tänker representera atomkärnan som bara en liten prick. Jag kan sätta ett plus, om det till exempel är en proton så sätter jag ett plus. Men i kan det vara flera protoner som har flera elementarladdningar. Men i enklast enklaste fallet är det väte, har vi en proton och en elektron. Och jag har ritat en elektron här, för elektronmolnet visar någon slags sannolikhetstäthet. Och sannolikhet att påträffa elektronen, till exempel ett visst radiellt intervall. Och tanken är, precis som i dubbelspalt-experimentet med låg intensitet, att när vi mäter elektronen så är den på en viss position. Men innan vi har mätt den så vet vi bara det här sannolikhetsmolnet. Om jag slår upp kemisk bindning, till exempel på Wikipedia, står det kemisk bindning styr strukturen hos materia. Man kan argumentera att det finns flera sätt som olika sorters bindningar styr strukturen hos materia, men det är i alla fall ett sätt. i introduktionen till den här sidan så skriver de elektroner är materievågor med liten massa. Och Det här menas så att den beskrivs med sannolikhetsamplituder. Massan är ju själva massan hos elektronen, som är väldigt liten. Då säger de på den här sidan att därför sprids elektronerna ut mycket jämfört med hur mycket atomkärnan sprids ut. Så den här bilden av atomkärnan som är väldigt liten jämfört med elektronmolnet. Det har enligt den här sidan att göra med att det är liten massa. Men de här två påståendena har bara att göra med atomen själv. Sen kommer det som verkar vara poängen. Den volym elektronen tar upp, det är den här volymen. Håller kärnorna, om man skulle ha två kärnor som är vätgas, ganska långt ifrån varandra jämfört med kärnornas egen storlek. Så det är det påståendet vi tydligen måste försöka förstå. Men då menar jag att vi måste först försöka förstå de här två påståendena. Så jag får ofta frågor om just stabiliteten hos en enskild atom. Om vi tar väteatomen, är bara en proton och så en elektron som är det här molnet. Om vi inte har någon rotation, om vi inte har någon rörelsemängdsmoment L, varför faller molnet inte in? För anledningen till att jorden inte faller in i solen, är att vi har en hastighet i sidled så att säga. Att om vi skulle stå stilla så skulle vi falla rakt in. Men om det här molnet inte har någon total rotation, varför faller det inte bara in eftersom det ändå attraheras av elektrisk kraft? Det är det som håller det i schack överhuvudtaget. Jo, det förklarar Feynman i Feynman Lectures, volym 3 kapitel 2 4. Så låt oss fokusera på elektronen. Då har den en halv gånger elektronmassan gånger hastigheten i kvadrat. Den elektriska energin från Coulombs lag är Coulombs konstant och elementarladdningen i kvadrat delat på radien som elektronen är vid. Och låt oss nu använda obestämdhetsrelationen, och upphöja den till en princip som de säger på Stanford-encyklopedin. Så att molnens radie är obestämdheten i radiellt läge. Antag också att obestämdheten är nära minimum som Heisenberg tillåter oss att ha. Det vill säga, obestämdheten i läge gånger obestämdheten i rörelsemängd. Det ska ju vara större eller lika med h-streck delat med 2, Där h-streck är planks-konstant inom 2 pi. Det vill säga att grovt sett så är det ungefär h-streck. Och eftersom som har sagt att månens radie är obestämdheten i läge, p m gånger v, då är den här produkten ungefär h sträck Då kan vi lösa ut hastigheten v och se att den är ungefär h sträck delat med r gånger m. Och Då kan vi som approximation stoppa in den här hastigheten där och då får vi en funktion enbart av radien. Kolla att du var med på det där att eftersom du har en massa här och vi ska kvadrera det här uttrycket så får du h-kvadrat genom r kvadrat och så alltså m kvadrat i nämnaren. Men det tar ut det här m-et så det blir bara ett m kvar i nämnaren. Den här funktionen av radien den har ett minimum. Du kan hitta det minimum antingen om du kan derivata eller om du bara stoppar in siffror här. Du ritar den här funktionen av r grafiskt och hitta minimum. och Då får man ett uttryck som ser ut så här. Eller det här är siffror. h streck är Planck-konstant genom 2pi. K är kolonkonstant som är det här. E-elementarladdningen och M-elektronmassa. Slår vi in det här på miniräknaren eller Wolfram Alpha så får vi strax under 0,1 nanometer eller ungefär hälften av det. Varför för en känsla att det här är ungefär det värdet vi såg på Wikipedia-sidan som jag visade innan. Men poängen som vi behövde här för att prata om stabilitet hos atomen är det här att massan dyker upp i nämnaren. Så då du har väldigt liten massa som för elektronen är det ganska mycket utspridd. Och det kan vara lite förvirrande för du tyckte kanske att atomer är små. Men tänk att hela atomen är ändå jättestor jämfört med atomkärnan som bara är en femtometer, meter. Medan det här är hundratusen femtometer. meter. Målet är hundratusen gånger större än kärnan. Det gör det just med att elektronerna är så lätt och kärnan är så tung. Så Vi ser att elektroner är materievågor, alltså det här molnet, med liten massa. Så målet sprids ut mycket, har stor radie jämfört med hur mycket atomkärnan själv skulle spridas ut av kvantfysiska effekter. Och för att tydliggöra atomkärnan är också ett sannolikhetsmoln. Det är så pyttelitet att vi bara ritar den här lilla klassiska pricken här. Elektronen som är väldigt kvantfysisk. Och Från det här perspektivet så var det obestämdhetsrelationen, eller obestämdhetsprincipen, som gav oss det här motståndet mot att falla in. Så att försöker vi tränga ihop elektronen på ett litet utrymme, så måste den röra sig med stor hastighet. För att inte obestämdhetsrelationen som olikhet ska motsägas. Och Som fysik kan vi sen testa det här och jämföra med de här korten. Då ser vi att de här bollarna är i storleksordningen av nanometer. Nu är det här kisel som är lite större än väte. den är nog lite finligare att förstå exakt relationen mellan den här bollen och vad vi ska säga att molnet tar slut. Så den här bollen verkar vara lite större än det vi fick här. Om det är 0,1 nanometer eller 1 nanometer, det är från det här grova perspektivet som vi jobbar med här, ändå bra resultat för en så pass enkel uträkning. Nu när vi börjar förstå de här två första punkterna kan vi gå vidare till den tredje punkten. Om volymen som elektronen tar upp är det som håller kärnorna i schack, som håller dem ganska långt ifrån varandra jämfört med deras egen storlek i en kemisk bindning. Det är alltså den här stången mellan de två väteatomerna i vätgas H2. Många säger att periodiska systemet är kemi. Man kan säga att Rutherford-modellen, den här klassiska planetmodellen från 1911, den är väldigt attraktiv att tänka sig. Och jag går igenom det i den här videon, Kärnfysik från mekanik. Som en parentes fick Rutherford nobelpriset i kemi, men han själv betraktar sig som fysiker. Så Kemisk bindning handlar om att sätta ihop atomer i periodiska systemet. Till exempel två väte och en syre för att få vatten. Och man brukar säga då att den kemiska bindningen, den här stången mellan de här två atomkärnorna, kommer från att kärnorna delar elektroner. I den här boll och pinnenmodellen har man inte ens försökt att representera elektronmolnen man bara har poängterat bindningsegenskapen hos bindningen. Men en del kemister använder ett annat sätt att rita vätgas, med en så kallad rumsfyllande modell. Då man ser Men Den här representationen kan man också börja bråka om om den är bra. Och Då kan man tycka att det man borde göra är att bara ta kort. Som jag var inne på tidigare, olika sorters mikroskop, olika sorters representation. Och det här är ett atomkraftsmikroskop, AFM. Och det här visar enligt några relativt nya artiklar kraftfältet i en sån här molekyl till exempel. Då börjar en del fysiker, till exempel jag, skruva lite på sig och säga ja, men men frågan om det är någonting där för att det är en kraft där. Alltså andra sån här kort från mikroskop visar elektrondensitet och då känner man sig lite tryggare att det är någonting där, att det existerar någonting. Den som vill får gärna argumentera att det här kraftfältet visar ju någonting som går att mäta i någon märkelse Så jag försöker inte säga att det är något fel på den här bilden. Jag vill bara illustrera att även i mikroskopbilder, konkreta experimentresultat så kommer det ändå in en del diskussion om vad det är man representerar. Så med de brasklapparna, låt mig gå tillbaka till var den här stången. Varför är det en bindning av att kärnorna delar elektroner? Och När jag har kemister förklara sånt här så upplever jag att man är ofta är ganska pragmatisk, man fokuserar inte alltid på det som fysiken absolut vill fråga som är varför vill de två kärnorna dela de två elektronerna? Det enklaste svaret, för vi använder alltid våra klassiska bilder, är att arrangemanget eller konfigurationen som har lägst energi är det som är mest stabilt. Som att en kula i en skål, när den ligger längst ner i skålen så är det mest stabilt. Än om jag skulle lägga upp det uppe här och släppa. Men då säger en bra och frågvis student okej, okay, varför är det i så fall lägre energi att dela elektronerna? Om du har två protoner och två elektroner som man har i vätgas, alltså när du har två väteatomer som sitter ihop, varför ska de dela de här två elektronerna istället för bara en var? Och Redan för vätgas H2 är den frågan så pass komplicerad att jag har inget lätt och kort svar på den frågan. Så Som teoretisk fysiker ska jag vilja förenkla frågan så mycket som möjligt. Och Då vill jag direkt varna att det kan ändra svaret. Jag vill ställa frågan varför det är det lägre energi för två kärnor och dela en elektron, än att den hamnar vid ena kärnan? Det vill säga förenkla problemet av vätgas med två elektroner till en så kallad vätemolekyljon. Bara en elektron och två protoner. Klassisk skulle man då kunna jämföra de klassiska banorna, en lipsbana kring den ena. Eller en sån här figur 8-bana. Då man skulle kunna uttrycka som att elektron spenderar hälften av tiden på varje sida. Och Det här är en viktig och välstuderad fråga i klassisk fysik. Till exempel i astronomi, då man har binära system som håller fast massa. Så den här frågan har alltså studerats i klassisk fysik. Men nu ska vi studera den i kvantfysik. och Sen tänkte jag kommentera på slutet vad det gör med såna här klassiska bilder. Det vi gör i kvantfysik är att lösa Schöding-versionen. Men en differentialekvation är lite komplicerad för en del studenter. Är du intresserad så har jag flera vidare om det. Men här ska jag vilja fokusera på det konceptuella. Så betakta en sån här hackig grop, den här lila kurvan, som en leksaksmodell för atomenergier. Den här fetappen appen Quantum Bound States, som du kan ladda ner gratis från fet.kolado.edu löser den sköna åt dig. Så Du behöver bara specificera hur den här gropen ser ut. Och Då får du de här energinivåerna E1 till exempel E7 i det här exemplet. Och de här linjerna betyder ju, som vi har sett i utdraget i gymnasiefysik, om elektronen hoppar ner från nivå 5 till nivå 1 så skickar den ut en foton, energiskillnaden i energi. Energin hos fotonen är E5 minus E1 i just det här hoppet. Alla möjliga sådana här hopp är det som ger spektrallinjerna. Återigen har jag sagt någonting om en proton, men vi vill ju prata om två protoner. Vi tänkte att ta två sådana här gropar. Praktiskt nog finns det en liten flik i den här fetappen där man kan välja två gropar. Och då står det just för molekylbindning. Vi tänker med mig två protoner. Och då är Vågfunktionen psi ser ut så här enligt den här appen. Grundtillståndet som är just den här höjden på gropen energi och just den här bredden i nanometer. får man 0,30 elektronvolt energi hos grundtillståndet. Och jag vill punktera att det här är amplituden för var en elektron är. Vi har bara en elektron. Det är alltså en vätemolekylion med två protoner och en elektron. Nästa tillstånd är om amplituden här är negativ. Sannolikheten som är kvadraten på amplituden är den här orangea kurvan medan den gula kurvan visar hur sannolikhetsamplituden ser ut. Svårt att hålla rätt på vågfunktioner det är minus amplituden. Det har jag försökt illustrera med rosa. Som jag på något sätt försöker hävda den negativa färgen till grått. Men det är förstås helt godtyckligt. Så det jag försökte göra för det är att istället för att lösa en differentialekvation så relaterar vi här till våra två tillståndssystem. Det ena tillståndet var i den här gruppen. och det andra tillståndet var i den där gruppen. Och Både det och det tillståndet här är det lika stor sannolikhet att vara i någon av Så Inget av de två tillstånd med lägst energi enligt fetappen är ett tillstånd då elektronen är lokaliserad vid någon av de här protonerna. Vi approximerar bort detaljerna exakt om det är 0,8 nanometer eller 1,2 nanometer. Utan vi säger här och där, kallar de 1 och 2. Antingen så elektronen vid den här eller så elektronen vid den där. Och det vi vill göra nu är att försöka göra en liten graf av energinivåerna normerade med grundenergin som funktion av avståndet mellan de här två protonerna. Om vi då får ett minimum så motsvarar det ett bundet tillstånd. Och nu påstår Feynman att eftersom symmetri råder mellan tillstånd 1 och 2 när elektronen är antingen där eller där måste differenstillståndet ha noll amplitud och påträffa elektronen precis mittemellan protonerna. Vi får ett problem med orden här. Om vi kallar som att amplituden är plus plus 1 och det andra är plus minus 2. Vad ska vi då kalla de här där de är där eller där? Feynman inför att superpositionerna som vi såg i fetappen, då det är 50% chans att vara här eller 50% chans att vara där. De kallar vi romersk 1 och romersk tvåa. Och Feynmans förklaring är att eftersom symmetri råder mellan elektronerna här eller där, måste differenstillståndet med ett minustecken här, ha noll amplitud och påträffa elektronen precis mittemellan protonerna. Och det såg vi i appen. Att den gula kurvan här går igenom noll. Medan den här gula kurvan går inte riktigt igenom noll. Elektronen är mer instängd i det här tillståndet. Vilket leder till högre energi. För vi såg just att elektronen vill så att säga inte vara inklämd på grund av obestämdhetsrelationen. Så återigen, den här har lite högre energi än den där. Om vi också nu tar hänsyn till att protonerna repellerar varandra. Då plussar vi ihop de två energierna. Att, att protonerna repellerar varandra kallar vi e 0 och A är för Feynman tunnlingsenergin som är energiskillnaden på de här två. Och då blir det i summatillståndet blir det ett minimum. Och det är det här minimat som är den stabila konfigurationen av vätemolekyljonen H2+. Då vi bara har en valenselektron i två protoner. Feynman sammanfattas här. För en proton i väteatomen, då har vi en proton, en elektron, så elektronen är elektronen utspridd på grund av obestämdhetsrelationen. Elektronen försöker hitta en balans mellan låg elektrisk lägesenergi, kolonpotential, inte blir instängd i för litet utrymme. Så elektriska kraften försöker dra den inåt, men elektronen vill sprida ut sig. Det blir väldigt lätt, det blir väldigt stor utspridning enligt Och Var den för inträngd skulle den få för stor rörelseenergi, mer energi än den har totalt. Men här i fallet med två protoner finns det mer utrymme där elektronen kan ha låg lägesenergi. Elektronen kan spridas ut mer över två protoner som är separerade än om du bara hade en proton. Slutresultatet är lägre energi för vätemolekyljonen, som är en stabil jon, med det här avståndet på den där stången, än för bara en ensam proton plus en neutral väteatom. Med det här menas att om du skulle separera de två protonerna långt bort ifrån varandra, skulle den ena ha en elektron, eftersom det inte fanns någon fler elektroner så skulle den andra bara vara en proton. Så återigen, det vi ska lära oss från den här grafen är att det bundna tillståndet har lägre energi än när vi för den ena protonen bort från den andra. Då blir det här situationen då elektronen hamnar vid den ena protonen som blir en väteatom när det blir en ensam proton. Det är tillståndet har alltså mer energi än det här bundna tillståndet då de delar på elektronen. Så energiskillnaden mellan de här två, som ytterst har att med kvanttunnling, mellan de här två grupperna så att det blir 50-50 att -50 vara i vilken grupp som helst. Det är det som i det här exemplet leder till stabiliteten hos den kemiska bindningen. Jag vill påminna igen att det är förenklat frågan, jag har bara en elektron här. Det vi egentligen vill göra är att vi ska verkligen ha två elektroner för att få vätgas, H2. Så den frågan har jag inte riktigt besvarat. Men då har jag följt det historiska fotspår av Wolfgang Pauli. Hans avhandling 1922 handlade just om vätemolekyljonen. skriver han, i det här fallet man kan räkna ut någonting från kvantfysik och det var ju innan kvantmekanik 1925. Pauli var ju hos Sommerfeld i München. Svårigheten med flera elektroner kopplar Pauli här till svårigheter i klassisk fysik. Med ett system som är periodiska och en sak han menar med det i modern bemärkelse att motsats till kaotiska system som inte kommer tillbaka till sig själv så det blir det svårt. Därför säger jag att om man bara har en elektron och två kärnor så räknar här i min avhandling ut energin i den här vätemolekyljonen från kvantfysiken som den var då 1922. Och Då blir det vad vi idag skulle säga fel. Pauli ser sig tvungen att beteckna H2 plus som metastabil. Det var inte riktigt känt då men nu är det känt att det är fel. Samtidigt är vetemolekyljoner med bara en enelektronsbindning inte särskilt starkt bunden. Inte alls som en kovalent i H2 vätgas. Idag pratar folk faktiskt om halvklassiska banor för vågpaket i ett sånt där system. Till exempel i bok från 1990 Kaos i klassisk och kvantmekanik, säger han. Pauli arbetade precis i ingen där landet mellan klassisk och kvantfysik som målet i Gutsillers bok. Alltså halvklassiskt. Och det finns en viss pedagogisk vinst och åtminstone fundera lite på det här med klassiska banor. Gutsillers säger Pauli visste inte hur man hanterar så kallade konjugerade punkter utefter ett klassisk bana, trajektorie. Paulis vågpaket gjorde en hård reflektion mot det som i optik kallas brännytan eller kaustikan, istället för en mjuk reflektion. Och den fas fasen är 180 grader istället för 90 grader, påstår den här Götzwylle. Då citerar han en halvklassisk lösning av det här problemet. Då elektronen går i banor kring den ena protonen, och så tunnlar den fram och tillbaka mellan att gå en sån här bana här och en liknande bana här borta. Och Då är det lite närmare den här bilden som vi fick från att lösa schiören med hjälp av FETA-appen. Det vill säga här att även i moderna försök att beskriva H2+, kommer man inte undan samma frågor som Pauli ställde. Till exempel, vilka storheter är bevarade? När folk löser stora ekvationer i det systemet idag, så uttrycker de lösningarna i kvanttal som är bevarade på samma sätt som Pauli ställde frågan om. Så jag som teoretisk fysiker tycker att även idag är vätemolekyljonen ett intressant exempel att studera. En kemist kanske skulle säga, Marcus du kom inte ens fram till den kemisk bindning som är kovalent i vätgas. Det är en bit kvar från H2+, med bara en elektron, på 2 molekylen Som är det som gav Heisenberg hans nobelpris. För att gå in på det ska man helst ta hänsyn till både elektrisk repulsion mellan de två elektronerna och spinnet hos de här elektronerna och inte bara hos protonerna som i det här exemplet. Så det är en bit kvar men jag hoppas att det gav lite känsla i alla fall för de här tre påståendena. De behöver förstå bara för att läsa första stycket i Wikipedia-sidan om kemisk bindning.